Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsox. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. Han testade skott i första halvlek, då i muren. Här kommer ett inlägg bort. Och där är målet i mål! Där är något Goitom! Där är tävlingsmål 100 för Henok Goitom! Ola Toivonen placerat dit 2-0 och nu kan det komma mer från Toivonen. Nu kan det komma mer från Toivonen! Som gör 3-1 och målen, ja de duggar tätt. Ja det kan man säga. Och då blir Åge Hareiden så där glad när Toivonen gör sitt tredje i den här matchen. Och fanns det något hopp som började... Rylström som tar sig fram här. Och skjuter mål. Perfekt, distinkt, slagen straff in i ena hörnet. Och då har borta laget en led. Krogersson, nytt inlägg och där är bollen i mål! Det är 3-2! Och vem gör målen? Jag tror att det är Daniel Sjölund! Det är Sjölund som gör målen! Tär, Söder är på språng här. Kan bollen gå till Söder som får chansen? Och det är reducerat! Det är reducerat! Vilken förmåga han har att vara på rätt ställe, Robin Söder! Kommer Sebastian Larsson mot Oscar Jonsson. Ja, han sitter i den delen av målet igen. AIK leder med 4-0. Har Hammarby verkligen gjort. Toppen i Allsvenskan är ruggigt stark. Och Solheim får sluta sin karriär! I Hammarby som målskytt med en underbar liten nicktouch fram till 4-1. Här kan det bli farligt. Målins, Harbutsi, Lavelo Harbutsi ska göra 1-0 här. Ja visst! Oronen. Han kommer runt där. Oronen får in bollen framför mål! Och då har vi 1-0 för Helsingborg. Rade Prica klackar in den bollen. Anna till Yusuf. Kallis in med skottet. Vi har mål! Det är 3-1 för IFK Göteborg. Och det är Lasse Vibe som styr den här bollen. Kallis skickar in den och den går via Vibe in till 3-1 för Blåvitt. Påverkar matchen. Kennedy Backis Joglo på väg in i matchen. Men först följer vi Andersson och Halmstad. Och det skottet går i mål! Halmstad har vänt Kristoffer Andersson med sitt andra mål i matchen. Kan bli farligt här. Den bollen kommer in och där är det reducerat igen. Erik Israelsson, tidigare Hammarby-spelaren, tar och gör. 9 förluster och 3 oavgjorda. Här kommer läget. Borges i mål! Alexander Farnerud för HIF. Ja, det är bra. Holgersson är där och vi har ledning för Helsingborg. Holgersson med mål efter hörna. För Häcken här i andra halvleken. Här kommer ett läge nu för Martin Eriksson. Bra läge har med sig Warriors, men gör mål! Han gör mål, 23:e målet och Martin Eriksson levererar som han brukar. Undviker och Samaesh kan avancera med bollen. Karlström till Radetinat som släpper mot bort och vilket läge för 1-1. Och därifrån är det svårt att missa. Djurgården är tillbaka målmässigt när den där löpningen kommer. Han fyller på från sin backposition. Nerver av stål krävs. Selakovic mot Stamatopoulos. AIK-målvakten Martin Mutumba provar med skott. I mål! Då kom det ett mål från Martin Mutumba också. Och de där skorna kanske var bra i alla fall. 38 minuten, Häcken i ledning och så kommer Lindgren här. Och den är inte dum den! Han fick en frispark ifrån Häcken-veteranen Rasmus Lindgren till 2-0! Ja, vilket mål! Söderström överlappar på vänsterkanten. Tankovic går på avslut i mål! Till slut gick den i mål den och Imad Khalili som noteras för det målet när Hammarby tar ledningen i den 12:e matchminuten. Det är en ny straff. Och den gången går det bättre. Kalle Larsson reducerar. Yasin skickar in bollen. Ranegi nickar i mål. Mycket vackert. Och Mattias Ranegi gör 2-0. Och det är ett strålande inspel av Ahmed Yasin och Ranegi. In med bollen, det är farligt på nytt. Kinoshita kan avsluta. Ska Halmstad göra 4-0. Kinoshita letar efter en öppning och här har vi fyran. Det är 4-0 för Halmstad som exploderar på Örjansvall. Här lite halvdistans och vinner bollen på ett bra sätt. Nästa bollen i straffområdet blir farligare. Det är kvitterat i den 78:e minuten. Kivu. Och här René Makondele. Makondele i mål! René Makondele är en målskytt, han visar igen. Ja, då har Gerhardsson fått... Han skjuter liga bakom Viktor Edvardsen. Nu kommer han in i spel. Och Whiteman lämnar i tur som går i mål. Hammarby leder med 3-0. Paulinho gör mål i Allsvenskan igen. Han får bollen här istället. Klackar vidare på Jallo som trampar med bollen mot bort. Och där är det 3-0 för IFK Göteborg. Och det är så effektivt och elegant. Ja, ett Göteborg som inte gjort speciellt mycket första kvarten. Han slavar aldrig med något och ska inte jag göra det heller. Nazir och Mohammed. Centralt fick vi titta på passningen och då är det kvitterat! Och Mustafa El Kabir är ytterligare en spelare med spetsegenskaper. Det är 2-2. Här är Pode igen med bollen och med sig Jovanovic. Pode till Jovanovic, kan han gå på avslut in mot Pode och det är kvitterat! Marcus Pode i den 7:e minuten. Snygg assist från Jovanovic.